Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag tänkte jag göra en Draw My Life. Så att allting började 1997 i en liten stad som kallas Växjö. Och jag föddes på sjukhuset i Växjö och allting gick jättebra. Och här är min mamma, här är min pappa, här är jag. Och ja, vi var en happy little family. Här är min lilla syster också. Hej, so cute. Och när jag föddes så var min syster så mad at me. För att hon var liksom avundsjuk för att jag fick attention av familjen i och med att jag var nyfödd. Så att jag blev lite ledsen och cried. Men sen så började Rebecca tycka om mig jättemycket. Och jag blev glad och lite söt pojke igen. Och jag gick på en förskola som hette förskolan Slottet. Och alltså, ja, jag älskade den skolan. Okej, ja, det var ju fint målat, Thomas. Och här har vi mina dagisfröknar. Det här var liksom, det här var Ingela. Och sen hade jag Rosa och Gunilla. Och de var så himla fina för att de var verkligen så här. De brydde sig om en jättemycket. Och när man kom på morgonen så man blev så här jättevälkomnad. Och man mådde så bra på det där dagiset. Och ja, men jag tyckte verkligen om det. Det tyckte mina föräldrar också. Och det var verkligen så här: yes, goals. Och alla hade så här speciella karaktärer. Men Ingela var jättesöt. Och Rosa var så här sagoberättare. Och Gunilla hade alltid fina öronhängen och var jättegullig. Så att jag tyckte verkligen jättemycket om det här dagiset. Så att ja, jag växte upp. Lågstadiet gick faktiskt väldigt bra för mig. Alltså, allting var jättebra. Men högstadiet tyckte jag var lite jobbigt liksom. För att första veckorna i högstadiet så tyckte jag att ja, men allting gick som det skulle. Det var nice och det var bra skola och allt sånt där. Men resten av högstadiet, så för mig så var det liksom ganska jobbigt. För att jag blev retad och ja, men liksom typ mobbad i min klass. Och detta var ju liksom i princip för att jag var inte som alla andra. Jag tyckte inte att det var nice att gå till skolan. För att de tyckte liksom att om man är kille så måste man göra såhär stereotypa killsaker. Och det var inte riktigt någonting som jag tyckte var jättekul. Men efter ett tag så kände jag att jag behövde liksom på något sätt anpassa mig efter de här. Men det var inte någonting som jag ville göra egentligen. Men jag hade inga vänner i skolan. Jag kände att jag anpassade mig lite istället för att inte ha några vänner alls. Men det var som sagt inte jag. Men sen så när jag började gymnasiet så kände jag att nu kan jag äntligen vara mig själv. För jag kom till en jättefin klass och allt var jättebra här. Men ungefär 2012-2013, jag var fortfarande glad och lycklig och allt sånt där. Men det här tog liksom en turn i mitt liv. För att jag blev ledsnare och ledsnare och ledsnare. Och allting gick bara ut för i mitt liv här. Jag började skada mig själv och allt sånt där. Och jag fick en ätstörning och sånt där. Vill ni se varför så kan jag länka den videon i beskrivningen. Men det var verkligen ångest. Mycket ångest i mitt liv. Men sen så började jag gå på BUP. Det är barn- och ungdomspsykiatrin. Och hit gick jag som sagt för att jag hade mycket ångest i mitt liv. Jag ville prata med någon som visste vad de pratade om inom psykisk ohälsa. På ett professionellt plan liksom. Min kontaktperson eller psykolog eller vad man nu vill kalla det hette Åsa. Och jag och Åsa fick väldigt bra kontakt. Och men vi pratade så här mycket och jag gick dit fler och fler gånger. Och först så mådde jag liksom inte bra. Men det här blev faktiskt mycket bättre sen. Och jag fick ett leende på mina läppar. Och sen så var jag med i en musikal som heter Roxanne. Och det var där jag fattade tycke för smink. Så att här började jag sminka mig. Och det var här mitt sminkintresse tog fart och började liksom. Och sen så började jag blogga. Och jag bloggade om smink och livsstil och ja, men allt sånt här, ni vet, som jag gör på en sån här riktigt basic blogg. Det var inget speciellt alls. Men jag kände att blogg var inte riktigt för mig. Och folk frågade mig om jag kunde lägga ut så här tutorials och sånt på YouTube. Och jag kände att ja, jag ville göra det. Och det var här mitt liv tog en sån fet vändning. För att den 1 juni 2015 lade jag ut min första YouTube-video. Jag kände verkligen att det här var någonting som jag verkligen ville göra. Och jag kände att fy fan vad jag älskar YouTube. Det var verkligen så här, det var så nice. Och den 1 juni 2016, alltså ett år efter att jag la ut min första video, så är jag så otroligt, otroligt tacksam för att jag började med det här. För att jag har träffat så många fina vänner genom YouTube. Jag har, liksom, ni har kommit in i mitt liv och jag är så himla, himla tacksam för att ni är i mitt liv. Och att ni liksom ger mig så mycket kärlek och jag försöker ge så mycket kärlek jag bara kan. Och det här är mitt jobb idag och jag är så himla lycklig över att det här kom in i mitt liv. För att det blev en så stor turn i mitt liv. Och jag vill bara säga det att jag älskar er otroligt, otroligt, otroligt mycket. Tack så jättemycket för att ni tittade. Stay flawless, I love you. Bye.